Här är Marcus Krunegård! Välkommen! Tack så mycket. Och välkommen hem. Ja, tack, tack. Vi ska inte prata så mycket om USA, för då blir det förvirrande eftersom du varit där med ditt andra band och nu pratar vi om din skiva. Just. Låt oss istället prata om dina armhävningar. Ja, just det. Ja, de blev lidande i USA kan jag säga. Men du har en app som ska hjälpa dig att göra 100 armhävningar. Ja, så här var det. En kompis som hade läst en intervju med Jens Lapidus, som är en upptagen man. Ja. Och han tipsade om något som heter 100 push-ups, så tänkte jag att det ska jag testa. Ja, ja, det funkade upp till 68. Typ. Men 68 då, det är ju ja, bra. Visst. Och, alltså i ett svep. Ja, men jag kan varmt rekommendera det här. Nej, men alltså man får vila emellan. Ja, men det är skönt att få göra det i tv också, för jag har aldrig missionerat så mycket för någonting som det här bland mina vänner. Men, ja, men det tar typ 5 minuter per dag så blir man, känner man sig grym. Ja, och så märker du, blir du starkare, märker du skillnad? Ja, men 68 armhävningar, det är jättestarkt. Det är skitmycket, jag tror jag klarar en på fötter. Hur många gör du? Jag är ungefär där Karin ligger. Jag väljer att lägga den tittar. Hur långt ner går det? Nej, men det är det som är så bra också. Det är ingen annan i rummet, så jag fuskar ju ganska friskt. Ja, det får man göra. Ja. Men det är så att du har typ, man ska ner till någon knytnäve så här. Går så långt ner? Men att göra på knytnäven? Nej. Du går ner. Att om du gör den så här, lägger jag knytnäven. Det där blir ju på så här, efter 20 så blir de ju... Till slut kommer man stå så här. Ja, men det är ändå någonting att rekommendera. Men är det här någon slags början på ett hälsosamt liv? Jag ser att du blev pappa i augusti. Ja, ja, nu får man slut med rock'n'roll-livet. Nej, men det är väl en återgång till... Jag menar, det är 5 minuter per dag. Det kan man göra även om man har slarvat. Nej, men det är väl, man blir lite mer bestämd, tror jag. Mm. Träna sin målmedvetenhet eller något. Kanske... Men har du gett upp nu då vid 68 eller vadå? Ja, men nu den här veckan med liksom chips och öl och hamburgare, då är det inget bra. USA är ju fantastiskt på många sätt, men också att man går upp i vikt ganska fantastiskt. När man är där. Om man inte flyttar till LA. Där alla är träningsnarkomaner, det är det enda stället man kan flytta till. Där får man bara köpa ett salladsblad. Ja, precis. Mm. Ja, inte bra. Nya låten, nya plattan, Mänsklig värme. Vi har den första singeln därifrån, Everybody Hurts. Just det. Som jag tänkte skulle kolla på ett litet klipp från videon. Mm. Varsågoda. Jag blir helt pirrig när jag hör din musik, för jag gifte mig 2009 och då hade du kommit ut med Jag är en vampyr och det albumet. Och då lyssnade vi på det hela sommaren på högsta volym, körde ner kabbat och det var liksom en vecka innan bröllopet. Så jag blev så här nykär när jag hörde. Men du stannar i studion tills vi är klara. Det är så att du springer ut härifrån och bara hämtar din man. Vi ska prata mer med Marcus när vi kommer tillbaka, så han får också de 6 snabba om en liten stund. Vi är snart tillbaka. Så här har ni skivan, senaste albumet med Marcus Krunegård som ni kan vinna signerat. Just det här kan ni vinna om ni vill tävla på Adam Live, nämligen tv3.se/adamlive. Just det. Ja. Gör det, den är superbra. Vi har lyssnat på den. Och den här kommer ju inte förrän som en vecka, så är man ett superfan så vill man ju ha den så fort som möjligt, förstås. Du, händer att du ljuger i intervjuer, Marcus? Ja, det gör det nog. Händer det ofta? Det beror lite på frågorna. Man tröttnar ju till slut att svara samma sak. Ja, det fattar jag också. Ja, men det var någon gång, det blev lite taskigt mot henne. Men jag har precis släppt de här 2 skivorna jag släppte för 2 år sedan. Ja. Så var första frågan, ja, är det något nytt på gång? Så man bara, ja, jag släpper ju 2 skivor. Så bara, ja, men något annat. Och då hade jag träffat Rolf Lassgård i en bar precis dagen innan. Jag tyckte det var kul att säga att han och jag och Colin Nutley gjorde en film, så det blev ett stort uppslag i en tidning som morsan ringde och tyckte att det var kul. Men det här jag läste i en annan intervju där du skriver att det konstigaste du har bildgooglat från frågan, då svarade du granar
Jag sysselsatte en stor del av hösten med att frilägga bilder på granar. Ja, det är ingen lögn, det är fullständigt sant. Är det det? Men det är väldigt konstigt. Ja, men det var väl någon slags livskris när jag skulle bli arkitekt igen. Och så var en gammal lärare som har ett arkitektkontor. Och jag var väl inte kompetent till något annat än att frilägga granar som man skulle lägga in i liksom bilder. Så jag satt och frilade granar. Men du sa arkitekt igen? Ja, jag läste till det för länge sedan, så okay. Inte jag skulle bli det. Återuppta det? Ja, precis. Att jag läste det inte redan och tänkte att han har inte gärna varit trött. Ja, de sitter och gör 20 intervjuer på raken med alla möjliga tidningar och allting. Till slut bara, ja, jag har frilagt granar en hel höst. Det var det så. Det är ju för bra för att vara en lögn. Ja, det där med filmen var ju inte dåligt heller. Eller hur? Hur är det att vara pappa då? Jo, tack. Men det är nytt. En av alla omvälvande saker i livet på något vis. Ska man inte skriva en låt om bebisen? Blir man inte så uppe i det så att man liksom Stevie Wonder skriver "And isn't she lovely"? Skönt att du inte sätter någon press då heller. Du väljer kanske nej, men jag skriver ganska många barnramser, men det är ingen som någon annan kommer höra än hon. Men du skriver låtar för henne? Nej, men du sjunger dem i stunden. Tycker hon du om när du sjunger? Är det sån som måste sjunga liksom godnattsång för henne, annars somnar hon inte? Jo, men vi brukar prata och sjunga. Det är ju jättegulligt. Har det förändrat ditt liv hur du skriver då? För att jag antar att när man lever som ungkar eller har tjej så kan man ändå sitta på nätterna och skriva. Nu har ni ju en liten som ni måste ta hand om. Gör ja, att du... alltså den här... Nej, jag kan inte säga att det har ändrat särskilt mycket alls än liksom. Det är väl en större förändring att flytta ihop med någon i sådana fall. Mm. Det låter som att det är hans tjej som tar hand om bebis på nätterna, gör inte det? Nej, så är det faktiskt inte. Men det är min grej. Och gå runt. Sjunga. Men här passar inte för ett karpaltunnelsyndrom av att ha gått och burit för länge på bebis. Men kanske istället för armhävningen. 100 bebislyft i nästa gång. Marcus, det blir dags för de 6 snabba. Och här kommer det då 6 stycken frågor. Du ska välja en av 2 alternativ. Okej. Okay. Är du beredd? Ja. Vi börjar lite enkelt här. Du vill få en starkare image som adrenalinjunkie. Mm. Och du kan välja med att antingen hoppa bungee jump eller börja med fridykning. Wow. Fridykning. Du vet att du ska hålla andan i 8 minuter. Och... 8 minuter? Ja, men det är något sånt där. Ja, men bungee jump, det är upp till någon annan och surra det där. Fridykning, ja. Då kan jag ju faktiskt simma upp. Förvisso. Vad är det mest actionladdade du har gjort i hela ditt liv? Köra rattfullt tänkte jag säga, men det lät inte bra. Nej, det lät inte bra. Nej, ja, vad kan jag ha gjort? Alltså, jag är inte så mycket för så här kick. Slalom är ganska läskigt, tycker jag. Är det mest läskiga du har gjort om slalom? Det första åket när man inte åkt på länge, så där, det är otäckt, tycker jag. Ja, du är en riktig adrenalinjunkie. Fan! Jo, ja, men det... Hang loose! Ja, nej, inte min grej. Nej. Men något som är din grej är ju mode. Du är väl modeintresserad? Mm. Din fru är stylist och sånt där. Mm. Att varje morgon tvingas ta på dig kläder som du själv tycker är skitfula. Ja. Eller att det regnar varje gång du går utomhus. I dina, då har du fina kläder på. Mm. Ja, men regn är inte så tråkigt tycker jag. Mm. Och jag har en ganska fin regnjacka så vi säger regn. Ja. Men du skulle aldrig kunna gå ut i fula kläder varje dag. Jo, men jag klär mig ganska fult. Det är, nej, gör det ju inte. Nej, inte. Det är ju tv. Men det handlar ju bara om att bära upp saker. Då. Så länge man har snygga skor tycker jag man kan på sig lite vad som helst. Ja. Får man inte dålig självkänsla, tittar man ner på skorna så får man... Ja, det är ett bra knep. Tillbringa ett år ensam på en öde ö med Mauro Scocco eller med Andreas Klerup. Oj. Tänk nog att ni ska överleva ett år, ni ska umgås ja, ni ska ett överleva, år. Du kanske tar Mauro då. Är han fiffigare? Nej, men jag känner ju Mauro bättre. Ah, okay. Kanske är större så man kan ha mer att äta av om det skulle. Ja, men han och Andreas är lika gamla också så vi kanske borde ha lika mycket erfarenhet. Han har samma kunskap på precis, vis. Mauro kanske vet bättre hur man knäcker nötter. Och... Ja, och... lycka till med det. Lycka till med det. Det fixar Mauro. Mauro här. Ja, han kanske är skitbra på det, jag vet inte. Din manager och du kommer överens om att det skulle vara bra för försäljningen av senaste plattan om du syntes i pressen lite mer. Ni diskuterar fram till 2 alternativ. Okay. Det ena, du är superpackad i direktsänd TV. Det andra, du börjar slåss med Thomas Ledin. Här ska du få för snabbkörskan på Grammysgalan.
Det låter som det också skulle vara ganska fulla personer som slogs då. Ja, det skulle det kunna. Ja. Vad uttänkt. Men vadå, man skulle vara full bara? Ja, generellt. Det var första stök alternativet. Full, ja. Ja, men det låter ju mer troligt. Ja, det gör det kanske. Du väljer det. Ja, det får du göra. Där vi hinner inte de två sista. De får vi ta på nätet. tv3.se/alamlive får vi returen med de två sista sex snabba till Marcus Krunegård.